Ja, ni är alla välkomna till en inspelning utav de samerum som vi har här på Hembygdsgården i Åsele. Och vi är i kyrkstuga nummer 6 på övervåningen. Och vi ska försöka att göra en liten överskådlig bild utav vad vi har att visa här om samerna. Elna och jag har gått omkring här och tittat lite förut, och hon har haft vissa kommentarer om hur jag har skrivit och sådär. Men det är inte så underligt när en västgöte ska beskriva samerna. Då blir det säkert fel. Men nu har vi Elna Fjällström med oss här idag, och det är då en genuin same och en representant för Sápmi, för hela det här området som betecknas som Sápmi. Och hon har alltså blivit här en koordinator för Åsele. Och jag hälsar dig välkommen här, både till Åsele som representant för samerna. Och jag överlämnar ordet till dig och beskriva lite grann hur du har kommit igång här i höst som koordinator. Gehto Eskid, Urre Båtoma, Skeltjen Boiko. Man lär skälten ikte dig. Tack Eskil. Jag är Åseles samiska koordinator. Jag började i 1 september 2018, så jag är alldeles ny. Jag kommer ifrån Vilhelmina, norra sameby. Innan jag gifte mig så hette jag Västerfjäll, och jag kommer ifrån Norge. Mina föräldrar var renskötare, och min mormor har faktiskt jobbat med ren kring Åsele. Så hon var jättebekant kring Ångermanälven. Så det känns som jag har hittat tillbaks igen på ett sätt. Men min far, han har bedrivit renskötsel, och min farfar också i Bindal. Och Bindal, om jag får gripa in, det ligger alltså här borta. Mm. Och det distriktet jag kom därifrån heter Kappfjäll och Bindal renbetedistrikt. Ja. Och hur har du tänkt någonting om som koordinator, att du vill ändra på saker, du vill förändra alltså det som har gjorts förut här, eller, och vad vill du göra liksom i Åsele som koordinator? Oj, det var en svår fråga. Men först och främst så vill jag synliggöra att Åsele är faktiskt en samisk förvaltningskommun, och det är en samisk, sydsamisk område. Jag vill också prova att stärka medvetenhet hos de samer som bor och verkar i och kring Åsele. Sydsamiskan är ett hotat språk, det är inte många som pratar det, så det vill jag revitalisera och hoppas att vi ska få tillbaka, att de unga börjar att prata. Den dräkt du har på dig, är det den sydsamiska? Ja, det är den sydsamiska. Det är den sydsamiska dräkten. Det här är skopmak, en oväderskraga. Ja. Ja, men vi får hälsa dig välkommen som sagt, och önska dig lycka till i arbetet. Och du får ha fortsatta synpunkter på hur vi har lagt upp de här rummen.
För jag vet att du har då en insikt som inte jag som västgöte har. Tackar så mycket. Jin Geito. Så jag får hälsa dig välkommen. Jin Geito Eskil. Ja, tack, tack så mycket. Ja, vi fortsätter då sedan Elna Fjällström har lämnat oss och vi ska titta lite mera på då samernas område. Vi har redan pekat på det här området som då kallas för Sápmi och där är det då både Sverige, Norge och Finland som ingår. Nu var det ju så att Sverige och Finland har ju varit ett område ganska länge från 1200-talet och fram då till 1809. Och vi hade ju en kung som hette Magnus Eriksson på 1320-talet. Han uttryckte det så att den som kan få samerna inom då det här området under svenska kronan ska få dem som egendom. Och det var ju en lite underlig inställning angående synen på samerna. Men det var ju då här vid kusten så var det flera som utnyttjade här. Och det är de så kallade birkararna. Och birkararna hade uppgift att ta upp skatt ifrån samerna i det här området och även här uppe. Och den skulle då levereras in till kronan. Nu utnyttjade väl birkararna det här för sin egen förmån många gånger. Och när Gustav Vasa kom till makten då i början på 1500-talet så insåg han att han ville få bort de här birkararna. Och i södra området här i sydsamiskt område som det kallas, där har vi aldrig haft några birkarar, utan där hade vi lappfogdar istället. Och vi hade en lappfogde som hette Karl Sunesson redan i början på 1600-talet här, som gjorde en överblick på de olika samiska familjer som fanns här. Och vi fick en kung också här i början på 1600-talet. Och det var hertig Karl, Gustav Vasas son. Han hade ju tre söner, Erik, Johan och Karl. Och Karl, han blev kung 1600. Och han hade en plan för samerna. Och svenska staten började på att greppa om var samerna var någonstans. Men det kunde man inte göra hur som helst. Och därför så la man upp planen att bygga kyrkor. Det skulle bli strategiska punkter. Och man anlade då en kyrka i Lycksele 1607. Sen fortsatte man med Arvidsjaur, Jokkmokk, Jukkasjärvi och Enintekis. Det var då de lappområden som man då skulle utifrån försöka att ge samerna en rätt religion, därför att den hedniska lappska religionen vill man inte att den skulle vara kvar. Och samtidigt att ge dem ett svenskt språk. Och
detta ledde alltså till att man från svenskt håll infiltrerade de här områdena för att få grepp om det hela. Magnus Eriksson hade alltså på 1200-1300-talet inte någon uppfattning om alls hur det var i det här området. Sen fick vi en... Ja, vi fick ju då kyrkan här i Åsele 1648. Åsele ligger alltså här. Och strax efter så tillsatte drottning Kristina en landshövding som hette Johan Gran. Och det finns lite uppsatt här om Johan Gran. Och han var själv same. Och han hade gått den här skytteanska skolan i Lycksele som grundades då 1632 tror jag det var. Och han var alltså ganska väl införstådd med hur samerna hade det. Och han visste att det var gott om samer i de här bygderna. Och han sammankallade de här renägande samerna i Lycksele 1671. Och där registrerade han de här samerna för att få lite ordning och få en uppfattning om hur det var. Och därmed så kom det här området som var under Lycksele. Och det sträckte sig ju ända ner till Anundsjö. Och då kan man ju förstå avståndet Lycksele och ner till Anundsjö. Och då skulle samer förflytta sig ända upp till Lycksele under varje gudstjänst de skulle ha här. Och samtidigt så skulle de då betala in skatt. Och de skulle då också gå på ting i sitt område i Lycksele. Och det började att uppstå klagomål från samerna här nere i Ångermanland. Och det var ifrån Resele 1631, alltså 20 år innan Åsele kyrka kom till. Och även samerna i hela Ångermanlandsområdet la in en ansökan till landshövdingen i Härnösand 1636 om att de tyckte att det var för lång väg till Lycksele för att då gå på gudstjänst. Så det inkom klagomål om den långa vägen. Och sen kom det till en tredje sak. Och det är freden i Brömsebro som slöts 1645. Och vad innebar den för samerna? Jo, hela Jämtland och Härjedalen kom in i Sverige. Och i det området i Jämtland och Härjedalen så fanns det en hel del samer. Och de fick då ännu längre väg till Lycksele för att då att nå gudstjänster och ting och marknad. Och detta ledde till att drottning Kristina ansåg att det behövdes en kyrka till förutom de här. Och man byggde alltså kyrkan i Åsele 1648. Så antagligen, och det står också i drottning Kristinas brev den 15 januari 1648,
att det står särskilda skäl och orsaker. Och då säger hon där att det alla samer inom Jämtlands område skulle alltså ligga under Åsele också. Och därmed så förminskades avståndet. Och Anundsjö blev alltså nu den punkt där prästerna skulle bo. Och det blev alltså då Åsele, men Åsele blev ingen egen församling 1648. Det blev man inte förrän cirka 1700. Så prästerna bodde i Anundsjö och for upp till Åsele och höll gudstjänster. Och det var ganska vanligt faktiskt. Och prästerna var som i allmänhet den där tiden väldigt skrockfulla. De var delvis rädda för samerna, för deras trollkonster. Och det berättas om prästen i Lycksele. Han tillsattes ju 1607. Men han bodde i Umeå, på Grubbe i Umeå. Och han for upp då och gjorde sina ärenden där uppe. Men det kom ut lagar i början på 1700-talet ifrån staten att prästerna skulle bosätta sig på sina respektive platser. Och det blev då först omkring 1700 i Åsele. Och därmed så förflyttades också då Lyckseleborna klagade här att de inte fick vara ensamma på marknaden här, utan också sådana här som hade handel om hand kom också från Härnösand och hade sina marknader i Åsele. Och ända fram till 1746 så var samerna i Jämtland under Åsele. Så det här området var från 1648 fram till 1746. Och därmed så bildades egna församlingar. Alltså församlingar med bara samer. Det har det ju inte varit på andra ställen, utan där har svenskar och samer varit blandade. Och som Elna berättar, så var Åsele Lappmark då i slutet på 1600-talet det här området, Jämtland och som Elna sa också Bindal som ligger i Norge. Så Åsele Lappmark var ett väldigt stort område här. Och det här, om vi då förflyttar oss till den här kartan, så ser vi här en förstoring utav den här mindre. Och här finns cirka 100 sådana här lappmarksområden, skatteland som de kallades. Och det var då den här Johan Gran som var delvis den som organiserade upp det här. Han, om jag kan visa en bild här, han var också den som organiserade upp Lycksele, eller Umeå Lappmark. Så det fanns många områden som skulle organiseras upp. Och det var en lantmätare som hette Gedda som gjorde en karta över då det här Lycksele eller Umeå Lappmark.
Ja. Detta är alltså då i förståring Åsele Lappmark med de här lappskattelanden uppritade. Och de flesta områdena slutar på land. Olika Arksjölandet och Satsfjällslandet och Simsjölandet och så vidare. Och vi har kvar ett land i Åsele, det är Åkerlandet. Jag vet inte om det är rester ifrån ett lappskatteland, men det är möjligt. Och då fick den här Johan Gran, som finns beskrivet lite grann i den här texten. Och den var klar då ungefär 1695, så hade man en liten uppfattning om det här. Och varför man gjorde så här, det var ju för att få in skatt ifrån lappskattelanden här och lappskattesamerna. Och vi har ju faktiskt lister kvar ifrån 1579, där Åsele är med i de här skattelisterna. Men då står det inte Åsele, utan då står det Ångermanlands Lappmark. Så Åsele var från början under Ångermanlands Lappmark. Men där var då Åsele inräknat. Så de äldsta skattelisterna är alltså ifrån 1579. Så det är ju långt innan kyrkan då byggdes här. Och ja, på den här kartan visade då som sagt var 1695. Och det förändrades väldigt långsamt. Det gick hela 1700-talet, det gick hela 1800-talet och ända till 1928 innan man på ett riksdagsbeslut tog bort lappskattelanden. Och därmed så var den sagan all för de här lappskatteområdena. Här på den här bilderna visar lite grann hur områdena såg ut längre tillbaka i tiden. Och det finns ju en lång serie bakåt också. Vi har en karta här som visar Fredrikas lappskatteland. Det låg ju också under Åsele. Och även Doroteas och Vilhelminas område låg också under Åsele området här. Jag har tagit med en bok här som heter De åtta årstiderna. Och den är skriven utav Ernst Manker. En man som tog sig an samerna och redovisar här ganska mycket om samernas historia. Och han tar upp då ända bort till romarna hade ju god reda på sig. Och det fanns en man som hette Tacitus och han skrev en bok, Germania. Och där han beskriver de här lapparna, eller samerna rättare sagt. Och han kallar dem för finnar. Och det här finnbegreppet kom att finnas med ganska långt fram i tiden. Och även de kallades för skridfinnar. Alltså de skred på skidor. De åkte skidor och transporterade sig på det sättet.
Så samerna har en lång historia och den, som man vet, åtminstone 2000 år tillbaka i tiden finns de alltså beskrivna. Men det finns de som hävdar att man alltså har, ja, att de har kommit när, efterhand som isen försvann i det här området för 8-10 000 år sedan, så har de kommit härifrån och bosatt sig uppe i de här områdena. Det finns faktiskt en teori som Manker tar upp här också, att det fanns folk under istiden som bodde här i kusttrakterna. Det är väl inte fullt bevisat, men han tar upp det här.